Det är ofta vi missar på frågan om hur många renar tomten har. Och det kan jag berätta att det är många renar det. En del finns på Nordpolen, en del finns på de svenska fjällen. Men några renar finns hela tiden hemma på tomteland. Det är flygrenar som vi nissar tränar dagligen för att de om några år ska kunna hjälpa till att flyga med tomtens släde och julklapparna. Just nu har tomten tre unga, spralliga, snälla, mysiga, duktiga flygrenar hemma. För det första så har vi Blixtra som är den minsta av de tre. Hon är lite blyg men väldigt modig. Hon har fått sitt namn eftersom hon ofta tar genvägar genom åskmoln. Hennes horn har flera gånger träffats av blixten, men det gör bara Blixtra stoltare och stoltare. Hon är en duktig flygren, men behöver öva lite på att landa. Sen har vi Storm. Hon är den präktigaste av dem allihopa. Hon bara virvlar fram när hon ska flyga. Ja, som en storm faktiskt. Hon är ledaren av de tre, och den bästa av dem också på att flyga. Sen har vi förstås Dunder. Han är den spralliga och busiga. När han övningsflyger, då tar han i utav bara den. Ja, man kan höra honom komma dundrandes på långt håll. Han är ganska bra på att landa. Men han behöver faktiskt öva lite grann på att starta. Och när de andra äter, ja då hittar Dunder på bus och han älskar att leka med sina mathoar. Kom hit till Tomteland och hälsa på våra flygrenar, vet jag. De är riktigt roliga.